Det handlar grovt räknat om 3 000 individer som är kopplade till våldskriminalitet. Och hierarkin ser ut ungefär så här. Enligt polisen så finns det omkring 600 personer högre upp i hierarkin som ger order och till och med kan beställa mord. Under dem finns runt 1800 utförare och möjliggörare och längst ner runt 600 personer på tröskeln till kriminella nätverk. Ofta finns personerna i socioekonomiskt utsatta områden där kriminella inverkar på lokalsamhället. Och det är de släktbaserade nätverken som polisen ser som mest systemhotande eftersom de strävar efter att bygga upp ett parallellsamhälle med egen rättsskipning. Ett exempel är vägspärrarna som sattes upp i Angered för att kontrollera boende i området. Men det kan också handla om narkotikahandel, utpressning eller korruption.